Vi gaminggrannar åker hem till er för att kolla in era tv-spelsamlingar. Häng med oss på resan, för nu kör vi! Tjena, välkomna till gaminggrannar. Vi är i Nynäshamn. Ja, den vackra hamnstaden. Ja. Gött, och vad ska vi göra här, Emelie? Vi ska träffa Filippa och Robin. Ett spelsamlande par. Ja, precis. Lite intressant, det har vi inte stött på ett förut. Nej. Så vi vet inte, som vanligt, vi vet inte mycket, vi säger alltid det här, men vi vet inte så mycket faktiskt. Nej. Men det är så spännande också, ja. Vad kan de ha i sina gömmor? De spelar ihop och de samlar ihop. Och vi kanske gömmer sig någon dyrgrip där hemma. Mm. Vi får helt enkelt lota deras samlingar. Yes, men nu går vi. Ja, nu kör vi. Kom igen. Yes, då ska vi se här. Här kör de ihop. Är ni redo? Vi springer på. Hallå! Tja. Yes! Nynäshamn har vi hamnat i nu. Ja. En trång soffa. Vi får plats i alla fall. Ja. Nästan i alla fall. Yes. Ja, här har vi då. Robin heter jag. Yes. Och Filippa. Yes. Ja. Det spelsamlande paret, ja, kan vi kalla det. Ja, vi har hittat er till. Ja. Ni samlar och spelar mycket. Ja, en stor passion i livet. Ja. Ja. Samlandet då? Har det försiggått länge? Alltså, det är lite lustigt för att lite av de grejerna som jag har är ju liksom saker som jag har haft sedan jag var barn. Och sen så, i och med PlayStation 2, tror jag, så började jag liksom samla. Och sen så har det bara liksom blivit en mani efter det. Det har gått ut där, kan man säga. Ja, precis, precis, precis. Jag har aldrig samlat spel. Men sen träffade jag Robin och då har jag bara hakat på. Då fick du alla på köpet liksom. Precis, det är lite som mig och David där. Jag behöver aldrig köpa några spel, för det finns någon annan som gör det. Ja! Nu står vi i den underbara hylla här då. Ja. Och vi ska väl dyka in i den, som vi brukar säga. Det vi kan säga först här också, att vi har ju lite mer lådor här nere. Där och där. Där, precis. Det är omringade av lådor överallt här faktiskt. Men vi tar hyllan först, så har vi en liten teaser till dem här. Ja, precis. Mm. Precis. Och Robin har sagt att han har någonting väldigt spännande som vi ska ta i slutet. Skattkistan. Så att om någon vill kan hoppa till slutet på den här videon. Nej, det får vi inte göra. Då ska vi se. Vi börjar här då med massa 8-bitars spel. Ja. En konsol som ligger er nära om hjärtat. Ja, hyfsat. Kan man säga. Ja. Hälften av de här spelen köpte jag faktiskt av min storebror. Okej. Okay. Som också samlade, antar jag. Han samlade. Jag köpte... Ja, precis. Barnet kom emellan, så jag köpte 6000 spänn tror jag att jag gav för hälften av alla de här alltså NES-spelen. Så att man slapp ju... Liksom, ja, så det är därför man kanske har liksom tre stycken Mario 1 och liksom lite sådär. Men jag ser ju så här lite massa annorlunda titlar, så jag vill titta in. Ja. Det här blir bara, eftersom det, jag kallas ju Dave, så säger du det här. Daydreaming Davey. Ja, just det. Och han är ganska lik mig där också nästan. Ja, vad är det här för något? Har du spelat det eller? Nej, det har jag inte gjort. Jag har bara sett Angry Video Game Nerd spelare. Jaha, har han gjort en film där? Ja, det har han absolut. Oj, har vi sett den, Andreas? Ja. Okej, då kommer jag ihåg. Den måste jag nog kolla på när jag kommer hem. Spännande spel. Man, han är väl skoltrött den där ungen. Sen så åker man runt i hans dagdrömmar. Han är spännande. Vilda västern och antiken. Antiken och i någon fantasyvärld med drakar. Jag tycker det verkar roligt. Det här får jag, som jag brukar säga, kolla upp när jag kommer hem. Ja, precis. Och sen hade du lite Airwolf här. Den kom väl inte till Sverige, tror jag. Men... Det gjorde den inte, nej. Det är den här, vad heter det? Gamla klassiska tv-serien med helikoptern. Precis. Och det såg kanske inte så jätteroligt ut. Nej. Kollar man här så... Har du spelat det? Nej, faktiskt inte. Nej. Faktiskt inte. Det är så mycket i den här hyllan som jag liksom inte ens har stoppat i Nintendo. Liksom. Nej. Så det är det här Dick Tracy? Ja. Det är den detektiven, ja. Yes. 90-talsfilm, 80-talsfilm. Men den har väl Angry Video Game gjort? Ja, Andreas. Ja, precis. Det finns en hel del som Angry Nerd har gjort i den här hyllan. Och sen ser jag så här riktigt skumma grejer som bara... Man bara, shit, det här kan vara värt pengar, känns det som, när det är såna här... Jag vet helst inte. Jag har samma spel här också. Jag har den på här också, det är samma spel. Jaha. Och du ser kassetterna. Kolla, så här ser kassetten ut, liksom guldfärgad och så. Ja, precis.
De här är intressanta. Det här, de här är ju till någon sån här deck enhancer. Ja, just det. Och jag tror att min samling av de spelen är kompletta. Mm. Du, man använder den här... Ja, det är någon adapter man har. Ja, den här in. Använder man. Och sen kassetterna i där, ja, precis. Ja, precis, precis. Jag har aldrig provat den. Jag tror samlaren Martin Lindell hade en sån här. Hade inte den, Andreas? Som jag hemma hos först av alla spelsamlare. Jag vet inte om den är värd några pengar så eller. Nej. Så här liksom, men det... Jag ser en till. Den här är lite mer inplastad. Den här blir man ju... Ja. What the fuck is this, tänkte jag säga. B-52. Det har ni inte spelat över, som det är inplastat. Nej, det har vi inte. Ser också väldigt så här... Det ser ut att vara massa... Småspel i ett då? Ja, jag skulle tro det i alla fall. Nej, borde nästan. Jag har ingen aning vad det kan vara värd, men jag får bara en känsla att den här skulle kunna vara värd. Jag hoppas det i alla fall. Mycket faktiskt. Man snackar ju mycket om att spel är värda och sådär, men man kommer ändå aldrig sälja någonting. Så nej, liksom, det är kul att bara ha det för att det är värt guld. Sen såg jag lite mer spännande. Sådana här lite udda spel. Jag antar att det är amerikanskt tror det här. Ja, precis, precis. Snygg framsida. Antidrogspel. No one had the guts until now. Precis. Sen har den här lilla och jäklar, vad bilder. Just say no to drugs. Okej, okay, det är lite sån... Ja, precis. Antidrogpropaganda. Ja, just det. War against war. War against drugs. Drugs, det. Precis. Och det här. Det här. Jag hade inte ens aning om att det fanns en trea. Jag vet inte ens att det fanns en tvåa. Ikari 3, The Rescue. Mm. Och riktig match på framsidan när jag lyckas få fram deras. Muskler. Manligt. Till och med tjejerna har riktiga lårmuskler och rövmuskler, tänkte jag säga. Det är kul att analysera gamla, ja, men, gamla omslag. Det med skärmiga framsidorna, alltså, precis, verkligen. Precis. Det ser bra ut det här spelet. Det är också en sån här spel jag får kolla upp sen när jag kommer hem faktiskt. Jag har inte ens, det är också en sån här spel som bara har stått. Jag har inte ens spelat det. Mycket det, liksom. Vi inte har spelat här. Ja, det har bara stått. Liksom. Ni får ha en 8-bitarskväll här snart, tycker jag. Jo, och... det är, precis. Men det är ju lätt att man fastnar på klassikerna då bara, istället för att... Precis. Testa något nytt. Här ser också lite intressant. Ja, det var amerikansk fotboll. Jag tror att det är $5 tror jag det kostade en gång i tiden. Ja, men det var roligt i framsidan att de ligger i en hög här. Ja, precis. Det är så där det går till. En riktig kramhög har de slängt sig. Ja, det såg inte heller så jävla kul ut faktiskt. Men det är så där det kan se ut på spelkvällarna hemma hos oss. Ja. En stor hög av människor. Och Felix the Cat, har du spelat det då? Ja, det har jag gjort faktiskt. Är det, bra? Det är rätt kul faktiskt. Det ser lite halvroligt ut faktiskt. Mm. Det är väl lite där, jag tror att det är lite halvsvårt att få tag på. Jag kan ha fel, men... Tro mig, jag ska bara veta många gånger jag chansar i de här videorna när jag säger någonting. Ja, men riktigt nice 8-bitarspel här. Vi har ju där uppe också, har vi en till, två till inplastade spel. Ja! Här är Sebastian. Inplastad, vet du. Men det är någon classic series. Ja, precis. Det är väl typ platina, fast i USA då. Precis. Så att den är inplastad, det är mycket bra, bra skick. Den har ett litet hål på framsidan, tror jag. En liten reva någonstans här nere, tror jag, eller vad det är. Ja, men, ja, men det är annars... Men snygg, vilken var det mer den hade inplastad? Det var... Willow står där uppe också inplastad. Willow, amerikanskt vad ser ut som att vara. Ja, det tror jag. Han är så ful där, ursäkta. Ja, han är ruskigt ful. Alltså. De har ju misslyckats... Där är verkligen ett omslag som inte funkar. Totalt med... Ja. Och häxan där ser ju också helt bizarr ut, faktiskt. Men jag gillar allt som det står Capcom på, det är väl det. Det är väl lite min sjukdom. Yes, vi fortsätter ner till kassetter. Yes. Direkt dyker vi in i Miss Gimmick. Det här börjar nästan bli lite vardagsmat när vi åker runt i samlare. Det är bara varannan som har den här sin samling faktiskt. Men du hade någon liten historia om... Ja, precis. Det var en arbetskollega till mig. Jag hoppas inte hon ser det här. hon hade några gamla Nintendo-spel hemma, sa hon, som frågade om jag ville köpa. Och sen så... Då sa jag, ja, men jag kan ge dem en 100 styck för dem. För jag visste inte ens vad det var. Jag köpte liksom grisen i säcken. Ja. Det kunde vara. Och sen så kom hon med det där, bland annat. Och det här Metal Gear som är hyfsat fint skick, tror jag. Boxat. Ja. Ja. Så jag fick alla de här för 100 spänn styck. Ett gäng här. Så, ja, det där fick du verkligen bitar i läppen. Ja, precis. Men, vad, liksom, hur kände du när hon kom och öppnade påsen eller lådan här? Och liksom... ja, ja, min bror var ju med också. Han är också stor spelsamlare. Mm. Så man såg att han bet sig i läppen verkligen så här. Där ligger ett gimmick. Jag bara, ja, jag ser det. Jag var ju med och samma sak när jag var på Blocket-annonsen. Ja, just det. Så de har man sett någon bild. Det har sålt någon sånt här på Game, Andreas, va? Där det sitter en prislapp så här, 49 spänn. Ja, på gimmick. Så att, så det är nog några som har fyndat i gimmick genom tiderna faktiskt. Precis, det är väl ganska... Drömscenariot för oss nörda. Eller hur? Få fynda rejält. Det var ganska svårt. Det? Ja, det är jättebra tycker jag. Bra musik. Det är lite det som är med gimmick, att det är dels limiterat och sen är det ett bra spel. Ja, absolut. Gör att
folk vill ha det. Ja, precis. Det är inte lilla... väl bara för att... Precis, att det är bra också. Just att det står Sunsoft, det är alltid en garanti på att det är bra musik i Sunsoft spelet också. Sunsoft gör alltså jävligt bra spel. Speciellt 8-bitarna gjorde de ju väldigt många. Ja, Batman också, det är fantastiskt. Riktigt bra. Yes, har du någonting mer gällande kassetter som sticker ut lite? Jag vet inte, alltså jag har ju... Jag tyckte, bara, jag tyckte det här var lite roligt. Jag gillar den här bilden där. Ja. De hänger också en liten hög, de här bomberna. Ja. Den är jättegullig. En bombhög liksom. Ja, precis. Sen den här är rätt kul också, med gamla uthyrnings från Japan. Videogrejerna. De är häftiga andra faktiskt. Svenska är de på också. Ja, precis. Ett ändlöst äventyr. Ja, visst är det. Romantisering av Zelda. Det ligger ju en spelkassett där i också. Sen har vi någon sliten manual som ligger där. Den var fräsch, den kassetten. Helt okej ändå. Helt okej. Men han har ju mycket, man har ju som sagt samlat på sig mycket dubbletter också. Av, ja, men som DuckTales här, två, Mario 1 tror jag att jag har typ 3-4 kanske. Det blir ju så när man köper stora paket liksom. Ja, precis. Men vart köper ni mest spel då? Är det Tradera? Ja, ja, sådär mycket. Och sen går vi ner på en liten leksaksförmedling i vår stad där vi har hittat mycket gamla spel. För det är det roligaste, att köpa. Alltså, bara stöta på det och köpa det liksom. För man hoppas direkt ju liksom att det är någon... gammal tant som har barnbarn som har lämnat efter sig en massa spel och så på vinden och så ligger några dyrbarheter. Man vill ju inte lura någon sådär, men alltså om en person... Som Mr. Gimmick. Ja, precis. Alltså, hon blev ju ändå glad, hon fick 100 spänn för en gammal... En gammal plastkassett, på vinden, tänkte slänga. 100 spänn så är den del. Alltså, jag har faktiskt en till sån, en sån här loppisfynd. Det ligger här nere sen, men det kommer vi till. Det är svarta lådan som är... Precis, svarta lådan. Det är bra att du teasar lite. Gameboy, vad är det här för någonting? Jag vet faktiskt inte, för att jag fick ju bara kartonger. Jag fick inget spel till. Jag tycker att det ser kopierat ut. Alltså det ser inte ut som en legit copy. Det, bara för du säger det så inbillar man sig att kartongen är lite plastigare. Men det ligger en manual i. Får vi ta och kolla på den? Kolla på den. Jag tror det i alla fall. Ja, precis. Det ligger en liten... Det skulle ju kunna vara äkta. Ja, den känns ju liksom så vid första... Jag tycker att den ser lite missfärgad ut också. Sådär. Att den du är... sa... Så ser jag. Ja, det kanske är äkta. Jag vet faktiskt inte. Det är jättesvårt då. Jag har ingen aning om hur ovanlig den där kartongen skulle vara i sådana fall. Det är för mig själva. Nu har jag inte kassetten, men jag för mig att den ska vara ganska ovanlig till... Just om kassetten är ovanlig så är regelboxen väldigt ovanlig. Ja, okej, det kanske stämmer. Någon mer du har spanat in där, Andreas? Ja, jag såg såklart lite Castlevania. Jag hoppar in där. Favorit. Har ni spelat den mycket gärna? Jag har spelat en hel del. Det var länge sedan, många år sedan nu, men... tyvärr jag har inte spelat där. Ingen manual till det, men det... Kassetten är... Ja, men det är huvudsaken. Spelet är huvudsaken. Ja, precis. Spelet. Precis. Det här är så bra. Jag tror det är många som har missat Mega Drive Castlevania. Ja, alltså, verkligen. För det är ju en det är ju minst lika bra som... Jag missar det totalt. Ja. Ja. Underskattat. Har ju en bana där man speglas i vattnet som är väldigt vacker. Mm. Det kan jag mena. Och sen gillar att man kan välja mellan två karaktärer också. Ja, just det. Det blir lite mer spels- eller omspelningsvärde. Kommer du ihåg vad de heter i spelet, Andreas, eller? De är två. Heter Leon, någon heter. Nej, vad heter han? Jules och... Eller Erik heter han kanske, va? Eller vad är det? Erik... Ja, just det. Hade vi haft manualen så hade vi... Ja. Erik La... Någonting. Ja, precis. Erik, just det. Ja. Jag kan lägga in namnen här så alla ser namnen. Precis. Men det ska väl vara Elizabeth Bathory där uppe, tror jag. Det är Bram Stokers liksom. Nej, det är det inte. Nej. Jag gillar hennes... Hon är ju på riktigt. Hennes pose där gillar jag, det tänker jag är cool. Fast det är ju kille. Det är en kille. Är det en kille? Ja. Ja, det är det. Oh, sorry. Sorry guy. Han lider av Sephiroth-syndromet. Ja, var lite halvkvinnlig. Jo, nej, det är han som har den här staven, Andreas. Ja, precis. Vi gräver fram lite mer Castlevania här. Ja, det är snyggt. Den där boxen är riktigt läcker alltså. Ja, jag älskar artworken till de där spelarna. Så det är... Ja, den är en double pack, inplastad. Ja, den har inte haft tid att... Det finns ingen anledning att öppna. Du har inte haft tid att plasta av det. Precis. Det där är en kopia, faktiskt. Ja, för den där är lite dyr, eller dyr och dyr. Men ja, den är dyr, men det där, alltså det är som på Tradera, det är 50-50. Man vet ju aldrig om det är en kopia eller om det är en... Det är lite hemskt faktiskt. Att det... Ja, det är tragiskt faktiskt. Och den här är lite rolig för att när jag ska första gången jag skulle loada så var jag tvungen att liksom öppna kassetten så här. Så att, för annars gick det liksom inte att loada, då stod det bara New Game varje gång. Jaha. Så jag fick liksom slita upp kassetten så här, ni ser att den går nästan upp när man trycker lite. Ja, jag ser. Och då gick det att loada plötsligt. Jag vet inte, det är väl något... Safety.
Vi kan ge lite slapp tips här på Game Advance-spel. Mm. Jag vet inte om du har koll på hur man snabbt ser hur det är ett äkta eller ett falskt. Jag brukar kunna avgöra på omslaget ganska snabbt. Ja, jo, precis. Man lite känner asken lite, ja, lite och sådär. Men om du får tag i kassetten, om du kikar inne på det gröna kretskortet där, så ska det stå Nintendo. Okej. Och som du ser ovanför guldplättarna där så står det ingen Nintendo. Nej, det står ingenting här. Och så tar vi den här, så hoppas vi helt enkelt att du har fått tag i en äkta här. Det är en äkta, det där ska vara äkta. Och där ser du, det är jättesvårt att se kameran. Det ser man inte i kameran tyvärr. Men precis ovanför guldpläteringen så ser du en vit Nintendo-stämpel. Ja, just det. Ja. Så, ja, bra. Det är bara att kolla så om man är och liksom gräver bland loppisar och så här. Mm. Sitter Nintendo-stämpel där så är det 9 fall av 10 minst äkta. Cool. Dagens tips. Jag gillar också att manualen till den här är typ mer eller mindre ett utdrag från en spelrecension eller recension på spelet. Här. Jag får med att det var den här som det var så att det var, ska se här. Jo, för texten till spelet börjar här någonstans och sen så repeteras den här igen, den börjar liksom här nere någonstans. Alltså, man bara kopiera upp samma text. Man bara kopiera, det är typ en recension eller någonting. För det står liksom, it's a well-known game in the US. De brydde sig inte så mycket. Nej, de var mer copy-paste, ja, det blir bra. Ser bra ut. Ja, nu har alltså flyger fram någon Gameboy-väska här. Då ska vi intressant se vad kan gömmas i den här. Ja, jag vet inte om det är så mycket skatt. Det är mest lösa spel, lite blandat, original, kopior. En skärmig väska. Ja, absolut. Aldrig sett något liknande faktiskt. Nej, det är mysigt. Och många mysiga spel du har här. Street Fighter 2. Den där versionen är faktiskt jättebra. Kanske den vi ska köra, Andreas? Ja, nej, är det den vi ska mötas i? Ja, precis. På en Gameboy också. Nej, men det är bra musik i Gameboy-versionen faktiskt av Street Fighter 2. Ja, det blir som remixer på SNES-låtarna. Nästan. Ja, men mycket smått och gott här. Jag tror inte det var så mycket mer kanske att nämna. Zelda-spelet. Zelda, Oracle of Season. Ja, det är DuckTales 2. Ja, just det. Det är en kopia, men okay, ja. Jag vet inte. Finns det på Game Boy ens? Eller ja, det måste det vet jag faktiskt inte. Det måste jag är osäker när du säger det faktiskt. Den här är min favorit också. Castlevania Adventure. Tvåan där, till. Precis. Ja, det är ettan då. Ettan tror jag. Ja, förlåt. Mm, ja, det är ettan. Simons någonting heter Simons Revenge, om jag inte minns helt fel. Ja, Belmont's Revenge. Belmont's Revenge. Annars då så har vi, säkert, jag brukar inte koncentrera på så mycket som är new generation om man säger så. Men nu har vi fina spel här, ser man. Ja. Silent Hill och lite blandat. Silent Hill Collection hade den här också, såg jag in här. Ja, precis. Den är lite snygg. Det är ettan, tvåan, tre... Nej, vad blir det? Tvåan, trean, fyran tror jag. Ja. Man kan ju tycka att de... Sissis. Yes. Ja. Syrran, så det räknas som vår ändå. Man kan ju tycka att de borde ha slängt in etta också, kan man ju tycka. Ja, men eftersom man kan spela PlayStation 1-spel på en PlayStation 2 så borde det inte vara så svårt. Så svårt, nej, precis. Nu ska jag visa att mina favoritspel här uppe också. Jävlar. Nej, jag bara skojar. Jag skojar bara. Men det var inte så dåligt när det kom. Inte när det kom, men Och varför inte ha tre stycken? Fyra. Shadow of the Colossus. Ja, det är lite olika versioner och sådär. Jag har ju på PS3 också. Ja, han måste ju ha en precis. Jag tycker det var så skönt när det släpptes på PlayStation 3 HD där, för då slipper du det här lagget. Ja, som liksom, det är riktigt jäkla lagget. Det är oerhört lagget. Och här ser vi, vad är det hans 4 här? Något ni har spelat? Ja, en hel del. De gillar jag, alltså jag har ju bara spelat detta. Ja. Men jag har typ 2, 3 och 4. Jag tror jag har 4 också kanske någonstans. Jag tycker 3 är mycket, mycket bättre. Det är väl den med Vilda Västern-tema va, eller? Ja, det är genomgående. Ja, det är ganska genomgående i alla de här spelarna faktiskt. Jag tycker 3 är bättre faktiskt, det är lite svårare. Ja, vi gör sådär. Ja, vi lägger den här. Annars går ni ner lite här, lite Gamecube. Och där såg jag Biting Kaidos, det var lite... Det är ett väldigt bra spel sägs det var, jag har inte spelat det själv faktiskt. 150 kronor på GameStop för några år sedan. Lite såhär... Bra rollspel sägs det var som sagt, jag har inte spelat det. Ja, det är lite för... Det är lite så här kortbaserat. Ja, just det. Men det är sånt, sånt är liksom egentligen inte min grej. Ja. Men, och en hel del PSP hade den här såg jag här också. Ja, det är lite gömda här, de ligger där under. Mm. Star Ocean-spelen är nog det bästa som jag har spelat på PSP tror jag i alla fall. Mm. Du har också det här måste vi fråga, vad är det här för något? Det är Advent Children, Final Fantasy-filmen. I en liten, finare utgåva. Släpptes bara i Japan. Jag köpte den för att man fick ett demo på Final Fantasy 13. Långt, långt före det kom till Europa. Så att... Riktigt snygg box. Ja, den är väldigt fin den här faktiskt. Och sen ser vi ju, vi måste ju ta lite Dreamcast här också. Yes. Man ser att det är två använda, Shenmue 1. Ja, de där har slitits väl. Och de är underbara spel alltså. Ja, det är ett favorit. Alltså, ja...
topp 5 någonsin, de spelen faktiskt. De här vill jag inte tappa, för skulle jag tappa ett bra spel så skulle de garanterat gå sönder. Ja, de är väldigt plastiga, de där fodralen, ja, som är i där. Plasten går ju sönder. Men ska vi börja ladda lite för lådorna? Vi tar en liten break och laddar lite bra. Så där då ska vi dyka in i en av lådorna här då. Och övers råkar det ligga. Det är två. Vad säger man? Vad kallar man dem där nu då? Jag inte Game & Watch, nej, men LCD-spel. Konami släppte ju en hel del sådana där. Mm. Jag hade faktiskt... Den här, eller? Ja, jag hade det där som barn. Så... Jävlar! Här får man... Ja, man hör ju mycket ljud. Jag har inte hört det där. Du får starta. Åh, jäklar! Aj, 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 aj. Sätt mig till örat så hör du ingenting på en vecka. Det ser inte så jävla roligt ut. Nej, det är... Där dog jag. Ja, men det var ju horribel alltså. Ja. Men det är Konami så att den måste man ju såklart. Ja, den var grön. Den var slimegrön. Men då ska vi se, ska vi dyka in här då? Och PlayStation se vad 1. Vad har vi? Den är ju vi rota lite. Rota på. Japansk Final Fantasy 7 eller? Ja. International också. Ja, precis. God hand. Ja, den hamnade fel. Det är ett av världens bästa spel. Ja. Men vad var International? Var det japanska fast med engelsk text? Den är, nej, är den japanska versionen... med weapons, de här Emerald och Ruby. De var inte med i originalversionen japanska. Nej, just det. Så det där, jag tror att det är, jag vet inte om det är skyddsplast eller om det är fabriksplast på den här, ingen aning. Men nyaste fyndet nästan. Ja, jag tror det. Den är ju nice. Oh. Ja, det är ett roligt spel. Den är också lite osvår att få tag på nu för tiden. Ja, det är den. Det är synd att det är en spricka. Ja, men tecken det är bara 2, tecken 3 såklart. Ja. Finnas med. Och, återigen samlarsyndrom. Mm. Där är det signerat. Ja, ja, det är klart. Oh, var det från Castlevania-konserten? Ja. Ja, precis. Så jag tyckte att... Vad heter hon? Ni berättade väl att ni träffades på den här Castlevania? Ja, precis. Eller, vi såg bara. Ja, ni såg bara. Ja, liksom första mötet där. Precis. Var det kärlek i första? Vi möttes i Draculas Draculas slott. Men som att tv-spel kan föra ihop människor. Ja, precis. Men det är ett bra spel här, alltså. Lundra. Ja, det är mycket svårt som fan, stort som fan. Mm. Bra spel. Silent Hill. Bra spel. Den här lådan går långt ner. Där ser jag. Där är en pärla. Den där, har du klarat den? Ja, det har jag. För jag kom jättelångt i den, men jag gav upp tyvärr. Det är sekt tyvärr. Ja, man får levla och grinda så det, ja, fingrarna blöder nästan. Men det är jättebra spel. Ja, det är ett jättebra spel. Udda rollspel, men... Resident Evil 2. Ja, vi kommer stöta på en hel del Resident Evil och Final Fantasy i den här lådan. Mm. Vi börjar lasta ut lite här. Ja, jag gör det. Där har vi ju lite oöppnade grejer också. Ja, såg jag. Åttan, Platinum, men... Oöppnad. Nian, Greatest Hits. Oöppnad. Precis. Och det här är så här ser ju sjuan ut. Mm. Ja, japanskt. Ja, väldigt så här stilfritt. Ja, verkligen. Ja, swag man! Ja. Det här är mitt nostalgispel. Mm. Men det är lite tyst för den funkar inte. Nej. Vi får lägga in lite gameplay här. Men ja, är det bra eller? Alltså, det är inte så bra egentligen. Jag köpte det mest av nostalgiskt. Mm. Bara. Ja. Men bara namnet i sig är så att man köper det här spelet. Han måste ha varit swag innan swag. Ja, det är ju en av de första spelen till PlayStation också. Mm. För att det är 25:e, ja, 25:e spelet till PlayStation. Så. Bra musik i alla fall. Mm. Jättebra musik. Och på tal om Legaia där så har vi den här också. Det är... Får vi upp den? Där är japansk. Ja, japansk. Oh, ja, den är jättefin med så här spine card och sånt i också. Så. Snygg, jättesnygg. Mm. Jag gillar artworken på... Vad får inte de här spelen uppe? Ja, precis. Oj då, hade jag dem också. Längst ner i låda. Ja, precis. De är väldigt bra bägge två. Är de urspelade? Så gott som. Ja. Ja. Har du spelat DS-spelet? Nej. Derkis? Det ska vara bra, jag har det i hyllan. Du måste spela de senare spelen. Det är de där man har spelat mest liksom. Och sen talar vi om Wild Arms. Mm. Ja, just det. Har du det där och tvåan. Nej, det släpptes väl i Europa va? Nej, gjorde den inte. Det är bara en TSC-version på den. Det här ska bli kul att höra. Vad tycker ni om det här spelet? Vagrant Story eller Vagrant Story? Jag har inte spelat det där. Alltså jag tycker det är oerhört svårt. För varken du eller jag gillar det här. Det är bara jättekonstigt. Är det inte väldigt mycket strategi? Jo, det är konstigt strategi spel bara. Spel liksom. Men nej, alltså... Inte det. Det handlar mer om att man ska equippa rätt vapen. Typ. Ja, dödar du mycket bästa, alltså typ animals, så säger man, vildsvin och grejer med ett svärd så blir det bättre på att döda vildsvin, men det blir sämre på att döda spöken. Mm. Och då kanske du måste ha en mace som dödar spöken, men då blir det... För, så, ja, så man kommer på... Nej. Men utsidan är ju fantastisk. Verkligen. Och det står Squaresoft och fint pick. Ja, ja, den var jättefin. Men nej.
Nej, det går bort. Vad är det här för någonting då? Squares Preview Disk. Mm. Den där innehåller faktiskt en beta-version på beta-demo av Final Fantasy 7. Det första skiljer sig lite från den färdiga versionen. Ja. Vilket parti får man spela i demot då? Första halvtimmen typ. Fram till Scorpion-bossen ja. Typ. Ja, precis. Ja. Och de har som går och kopplar in kanske sen och testar. Och sånt där, men ja, i stort sett så är det samma sak. Ja. Mm. Ja. Coolt. Torvald ligger löst. Oh, där. Jag har en... Det här fina handslaget. Ja, det där. Nej, det är trycket där. Han är ju rädd, ja, alltså. Det syns ju. Vad händer? Ja, han är ju redan en zombie. Muskelsammandragningar. Ja, verkligen. Chips. Ja. Tekken 2, så det här måste ju vara bränt eller något. Eller vad är det här? Nej, det där är någon sån här best of. Tekken 2 och Soulblade. Visst inte att det fanns faktiskt. Det här är lite av en favorit jag har. Ja. Åh, oh, se ner också. Yes. Kojima. Hideo Kojima. På webbhallen för ett par år sedan. Mm. Trevlig kille. Du brukar hänga så här på fika. Precis. Och mer Final Fantasy, Metal Gear. Alltså du har ju alla spel man bör ha liksom, eller ni har alla spel. Det där är ett pusselspel baserat på en av mina favorit barndoms animer. Mm-hmm. Som heter Cyborg 009. Det finns jättemycket att säga om det, men det skulle ta en timme. Så att, Oj, ja, det är bara bra. Ja. Oh, yes. Parasite Eve, två stycken tror jag. Där så, jag får bara avbryta. Den här är väl ovanlig, har jag fått lära mig i alla fall, tror jag. Ja, hyfsat tror jag i alla fall. Fast det där är någon Value Series. Ah, jag tror inte att den är lika eftertraktad. Men det är bara Stemmo 4 i alla fall. Ja. Kolla här då, Dave. Oh, våra favoritspel. Gunner's Heaven. Gunner's Heaven. Rapid Reload i Europa. Mm. Ja, nej, typ det första spelet. Ett av de första spelen till PlayStation 1. Jättesnygg 2D shooter faktiskt. Ja, precis. Jag tror att jag ska ha det på... jag har det i PAL någonstans också här. Men ja, någonstans. Incredible Crisis. Ja, det är hysteriskt. Ett riktigt skönt spel. Hysteriskt. Lite speciellt. Vilken rolig låda det var på Dino Crisis. Ja, det där, jag har några sådana där uthyrningsexemplar. Jag har ett gäng sånt. Dino Crisis samlare är väl det där... Åtrovärt, kan jag tänka mig. Om man gillar Capcom och deras grejer. Vilka sköna boxar ändå. Ja, varför har du inte sådana egentligen? Ja. Ja, de är supermysiga. Jag har ju några till sådana. Ja, vi har plockat ur dem. De ligger här någonstans i... Här har vi någon mystery game. Ja, Toshinden 3 med en liten utbränd... ett av de första fighting-spelen. Ja, du hade Toshinden 1 där såg jag också. Ja, precis. Sen tror jag att jag har... Jag vet inte vad det är i den här. Det här blir spännande. Legend of Dragoon har jag i den där. Sen har jag fodral också. Det är två stycken då. Den där. Mm. Men det är någon, ja, det är Greatest Hits den där. Casper. Är det spöket Casper? Det där är mitt det där köpte jag bara för att det var det första spelet jag köpte till PlayStation, så jag var tvungen att köpa det igen. Det där är så fruktansvärt mysigt. Alltså lite så äventyr, plocka upp saker, lämna saker, gå vidare och ser du det där huset där hela tiden, så ja, det är... Oj, vad river jag här. Ja, men det gör ingenting. Den här har du redan, du har spelat då. Ja, Loppis, 50 kronor. Läckert. Mm. Den här kan vi ta bort den, för den hör ju inte hemma här. Vi bra, vi hjälper dig den stället. Kasta ut den från balkongen. Ja, vi börjar närma oss slutet. Ska vi göra sista? Och då har vi sparat de här heliga lådorna här i slutet då. Ska vi se vad vi har här då? En gammal Atari faktiskt. Precis, och det här fick vi ganska nyligen. Är den 2600? Ja, jag tror det. Den första, ja. Ja. Mm. Och då är det spel här i också då kanske? Ja, lite grann, lite blandat här. Är det sånt som ni spelade när ni var mindre eller? Ja, jag hade en sån när jag var liten faktiskt. Inte för mig. Nej. Nej. Ja, för sådär har inte jag spelat heller. Det här jag är inte så häftigt också. Ja, Andreas kan inte relatera till den här. Nej. Det här känner ni väl till, va? Ja. Det är lite kul att ha de här klassikerna liksom. Och för de här kassetterna är jättecharmiga. Alltså. Ja, men vi ser. Och ser kassetterna på den tiden, där, ja, precis. Då det bara fanns ett bowlingspel. Så det hette bara bowling. Och video och pinball liksom. Ja, det var enklare på den tiden. Vad ska det här spelet heta? Ja, men vi kör bowling liksom. Ja, precis. Så visst alla. Komba, tank, pong, invisible tank, biplane och jetfighter. Ja, det är Superman också. Det är rätt roligt för vi... Hallå, vad skulle du säga? Vad sa du om Superman? Vi fick det här ganska nyligen. Mm. Några bekanta till oss som hade hittat på vinden. Ja. Och hade hört att vi var spelsamlare. Och tänkte att ja, ni kan väl komma förbi och titta om det är någonting ni vill ha. Mm. Och det är lite roligt då att folk... Det ryktet har nått folk liksom. Fick ni allting då eller?
Ja, donation. Åh, oh, nice! Och den funkar bra och sådär. Och... Jag har inte provat ordentligt. Så det finns ju fortfarande där skatten. Ja. Det funkar. Det är lite svårt att få igen den där. Ja, vi gör sådär så länge. Det bara swish. Super Nintendo. Ja. Super Nintendo. Kan vi ta lite det här så får vi lite variationer. Ja. Det var en papplåda här då. Mm. Här var det mycket smått lite kartonger. Jag är inte så jättenoga med skicket och sånt på kartonger, utan det är mest alltså SNES är ju, de blir ganska fula liksom. Jag tror att den där, jävlar. Den där är tysk tror jag. Här ser vi någon riktigt dyr grip här. Mm. Bara så där liksom. Da damn. Det här är värt mycket, vet du om det? Ja, ja absolut. Loppis 100 kronor. Oh, det var amerikanskt att du ser det. Ja, jag har en PAL här i också. Eller om det är PAL-kassett. Ska jag inte sälja den här till mig? Jag tror att det ligger en PAL-kassett här i. Ja. Och den köpte jag för 100 kronor. Jag är faktiskt på jakt efter mig med en extra, så att den... Ja, min bror... Säg 200, så är ju... Ja, 200 spänn. 100 plus. Nej, men den där är favorit faktiskt. Ja, det förstår jag. Oj, här har vi mer fina grejer. Det ligger en hel där här i. Okej, Mega Man X. Mm. Oj, vilken skum färg du har. Ja, eller det är NTSC också. Ja, det är amerikanskt. Ja, men jag tycker den här färgsättningen kändes... Ja, den är lite... Det är nog bara... Den är nog pirat. Det ligger en palkassett i den här också. Okay, jag har palkassetter i typ allting. Det är det som är så lustigt. Jag vet inte varför jag... Jag har bara köpt fodralen. Och så Secret of Mana och... Ja, det är sån där kartongen, precis. Displaykartongen. Mm. Men de ser ju jättesnygga ut från alla andra håll. Ja, precis. Utan just framifrån. Precis. Coolt. Det här är ju också, det här är ingen raritet så, men jag tycker att det är så flummigt bara hur man gjorde det. Rockman Soccer. Ja, just det, Mega Man Soccer, japanska där. Det är så här, vad tänkte de där? Varför tar han bollen med handen? Ja, så. Det är ju målvakt. Han kanske är målvakt, ja. Ja, oh, det är han nog kanske. Han kan stå i målet, jag behöver inte se honom. Nej. Jag gillar inte honom. Donkey Kong. Och den Mega Man X, precis, ja. Donkey Kong. Den här köpte jag min bror. Den här vill han köpa tillbaka nu, men då säger jag nej. Den ska jag ha kvar, för det är jättefint skick. Visst, det är japanskt, men... Och sen ja, den där tror jag är tysk eller fransk eller vad det är. Mm. Ja, men det är fint skick. Mit deutschen Bildschirmtexten. Ja, precis. Det var nog tyska. Precis. Sen det var socker och det var det. Ja, precis. Mm. Läckert. Sen har jag egentligen bara lite lösa kassetter där kvar. Ja, ska vi kika in dem då? Mm. Men det här var kul att ha det med XT. Ja, precis, precis. Det var en liten skatt. Ja, det är värt en hel del pengar liksom. Och framförallt så är ju alltså det är förbannat bra spel, alltså Mega Man X3, det är ju en av favoriterna. Då kör vi nästa. Mm. Wow. Återigen ett Cyborg 009 spel. Ja. Det här är jättesvårt att få tag på idag. Jag vet inte, jag köpte det av min bror som sagt. Han köpte ett komplett och då fick jag köpa hans gamla kassett. Jag vet inte vad han gav för det, men det var mycket pengar alltså. Oh, det där är ju japanska fyran, ja precis. Mm. Det har jag lärt mig nu, jag har gjort felet en gång och trodde att det här var Vampire Kiss. Aha, ja. Det var det ju inte. Det kan kosta en skjortan och... Ja, om man skulle ta fel på det. Ja, precis. Det här har ju väldigt många bra spel. Final Fantasy, Aladdin. Aladdin är en favorit. Det där kanske inte är så jätteupphetsande. Ja, det är väl schyssta spel. Och den, vilken rolig... Japansk, jag tror att det är en kopia. Ja, den ser lite kopieaktig faktiskt. Där har du PAL-kassetten förresten. Ja. Mega Man X3. Nice. Mm. Bara den... Vad är den? Världen, men då är det en NTSC-kassett som ligger i fodralet. Okej. Okay. Och då har två. Ja, det är 1000 lappar liksom. Ja, det var ju den här jag köpte på en loppis för 100 kronor. Den kassetten. Läckert. Ja, japanska Zelda. Precis, då har vi mer. Jag kan ta fram lite. Tanigma. Mm. Jag tror att det där är på spanska tyvärr. Ja, ESP står det på. Och Star Ocean, japanskt antar jag då. Yes. Ja, men det här har vi visat förut också. Super Bomberman är så ful i USA. Gud. För de är rätt charmiga i sin japanska och europeiska anime-stil liksom. Ja, ja, precis. Det här är lite kul. Chrono Trigger här. Det här fick jag köpa, den japanska versionen, fick jag köpa av min bror. Men bror har alltså. Ja, ni måste åka dit. Han har ju en gigantisk samling. Alltså, och han köpte, jag fick köpa den här lösa kassetten av honom, för han har köpt en ny lös kassett. Han har ju såklart japanska och amerikanska kompletta, men han vill ha lös kassett också. Men hans var ett nummer på här fram till. Det var som ett nummer här som var liksom på etiketten. Så då googlade vi lite och då kom fram till att det är en sån här version som är släpptes bara med den här Famitsu-tidningen i Japan. Så att den gick på eBay rätt nyligen. Inte hans version, men vi såg en auktion som gick för, jag vet inte hur mycket pengar, men det var väldigt mycket pengar, för den är jättesvår att få tag på. Den är var det inte typ runt 16 000? Ja, det var något sånt. Det var en sån numrerad kassett. Mm. Så att de är jättetråkiga att få tag på.
Men det här är bara en vanlig japansk liksom. Det är en hundralapp liksom. Ja, mina Andreas knän håller på med sönder, men det är värt det. För nu har Robin och Filippa här hypat den här sista lådan. Den är dammig, den är en gammal 8-bitars låda. Ska vi dra, kan vi lyfta fram den till och med? Vi kan lyfta fram den. Lyfta fram den. Den känns ganska tung. Mm. Och ja, ska vi ha lite spännande öppning här då? Ja. Är det slow motion här då, ska vi se. Vad är den har hypat? Det är en zapper. Nej. Nej, jag skojar med. Det är den här. Oh. Med Nintendo-plasten kvar. Läckert, läckert. Mm. De där börjar ju gå för lite kronor nu. Ja, man kan ju köpa de här från, vet du, Bergshallen. Fast nu har väl vi lärt oss att den här är engelsksläppt när den har plast på sig, ja, eller? Kan, ja, har vi lärt oss någonting? Jag tror att vi har lärt oss det. För Super Nintendo-spel kommer lite inplastade i Skandinavien. Men det är fortfarande ett inplastat. Ja, det är ju skithäftigt. De där växer ju i värde hela tiden. Ja, liksom, ja. Så att, det kan ju bero på att det är ett av världens bästa tv-spel också, som jag brukar säga. Det där är rätt kul. Jag köpte det av min bror. Ja. Han kände att han hade inte plats i sin hylla, för han hade tre stycken och öppnade. Ja, det var jobbigt. Så att han har två kvar nu när jag köpte det där av honom. Men köpte han det från typ Club Nintendo när de... Nej, han har köpt dem på Tradera nyligen för dyra pengar. Ja. Och så. Men, så det här är väl det, den heliga graalen liksom i våran spelsamling liksom lite. Wow. Alla med det är ju... Ja. Vi satt på en skyddsplast till på den där skulle... Ja, din brorsa här borde vi kanske besöka någon gång. Ja, han har ju en spelsamling som är betydligt större än den här. Mm. Han är mycket mer noga med kompletta saker och sånt. Så dit får ni ju ta en släng. Och han dammar av också. Ja, precis. Det gör inte jag. Ja, Andreas, våra knän håller nog på att färre multna. Ska vi ta och avsluta? Klart kört! Yes, då har vi kollat igenom hela er samling, nästan i alla fall. Och då hittar vi lite smått och gott där som är riktigt fina grejer. Men ja. Ja, som vanligt, vill ni fråga eller kommentera någonting, fråga det här fina paret här någonting om deras samling, så är det bara ni säger till. Ni kanske har svar på några frågor som vi har ställt i videon här. Ja, men precis. Hoppas det. Ja. Vad var det där som vi brukar säga? Ja. Ja. Ha det bra allihopa, ses nästa gång. Fiii!